väldigt kul med linor som går av. Mm. Det är då, när de väl går av, det är då man hade behövt dem. Alltså, det, är då... Nej, det är då man hade behövt dem för att korrigera hunden. Ja. Det är liksom, det slår jag aldrig. Den går inte av när de går lugnt och fint liksom. Lugna sig lite. Ja. Roligt på den. Ni går runt. Ja. Se, kul. Jag har varit år på det här stället. Det här är ju 75%-are. Mm. Vad fick du för klassning på den du skickade då? Var det bra får eller var det... Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag tror jag hade R på de här i år, men förra året hade jag U. Oj! Ja. På de jag skickade tidigt. Ja. Men det hade vi på alla förra året. Wow. Men menar, skickar de i juli, då har du ju bra pris. Jag hade förra året. Ja. Mm. De var jättefina. I år var de inte lika fina. Och var magrare bet i år. Ja. Men oavsett har du väl bra pris om du skickar i juli? Ja. Då har du inte någon kraftfoder på dem. Nej. Bara bete, ja. Det är nice. De käkade lite kraftfoder när mammorna fick innan de gick på bete. Ja. Men det är inte en nackdel heller för... Nej. Det måste man ju ha om man har masslamp. Liksom. Ja. Marsapryd, de är ju en månad på stall i alla fall. Och så är de en månad? På stall. Ja. De äldsta är i 2 år. Ja. De växer sig in i helskott. Ja. Jag hade någon enfödd förra året också. Den var hur stor. Ja. Jag tror slakt fick typ 27 kilo. Och ja. Bra. Ja, men den är enfödd då. Ja. Ja. Då är det nästan. Men då fick du inga avdrag på det eller? Nej, men den sålde jag. Ah, ja. Den tog jag tog återtag. Ja, ja. Men det var i år som jag sålde. Mm. Annars får man ju inget bra betalt för dem. Nej. Det är helt sjukt. Men å andra sidan, vet man, då kan man ju bara slakta dem ännu tidigare. Ja. Alltså om man... Alltså man kan ju slakta dem direkt när man skiljer. Ja, men det är ju... De största. Svinbra. Alltså har de... Ja, har man bra foder så då är de tillräckligt stora då vid 3-4 månader. Ja. Mm. Om det är liksom inte ungkatter och sådär då. Ja, precis. Svårt det där med att välja ras och så. Mm. Men ni ska köpa det. Men nu fick jag jobb på Scan. Ja. Som inköpare och förmedlare. Okay. I och för sig bara ett ettårsvik. Men då får inte jag åka till England så länge. Nej. För jag bara åka typ 5 veckor. Och då var det ju lite sådär sugen om man kanske skulle köpa några... Ja. Dräktiga tackor eller något.